Jag må leva ut i 100 år. Jag vill ska leva ut i 100 år. Här, grattis! Tack så mycket, Nicole. Är det Shopkins-presenter? Ja, precis. Vi har köpt Shopkins-presenter så man kan öppna dem som en surprise och se liksom vad som är för överraskningsshopkins där. Ja, det är födelsedags-shopkins som man får när man fyller år. Nej, men tack så mycket, hörni. Det är jätteroligt. Ja, så nu får du öppna dem och se vad du får för Shopkins. Ja, nu börjar vi öppna dem. Shopkins-födelsedags-presenterna. Och så får vi se vad vi får. Ja, så nu tänkte jag visa alla söta Shopkins som jag fick i mina presenter. Och ja, vi har den första här. Eller ja, jag minns inte vilken jag fick först. Men det kanske var den här, jag vet inte. I alla fall en jättesöt bubblig drink. Jag vet inte riktigt exakt vad det är, men det är väl någon sorts drink. Kanske typ jordgubbsmoothie eller någonting. Och sen har vi den här tårtan. Och jag tror att det är den som ska vara överst på. Det finns en sån här tårt Shopkin, och då kan man ha så här tre olika lager, och då är den här som är överst, tror jag. Tyvärr har jag inte de andra lagerna, men ja. Och sen har vi den här, och jag vet faktiskt inte riktigt vad det här är, men jag tror att det är några godisar eller någonting, en godisskål. Jättegullig, som passar jättebra när man ska ha kalas. Och sen har vi den här jättefina kronan, silvriga prinsesskronan, som också passar när man fyller år, för man blir lite som en prinsessa när man fyller år. Och sen så har vi den här jättegulliga muffinsen, som passar perfekt att baka när man ska ha kalas. Och sen har vi den här jättecoola häx- eller trollhatten. Som ja, man också kan ha till exempel på Halloween. Eller man ska ha någon maskeradfest eller någonting.
Och sen är det här jättesöta paketet som man kan ge till någon som fyller år. Och sista shopkinsen är den här jättefina klänningen som man kan ha till exempel när man ska på någon fin fest. Ja, eller kanske någon bröllop. Så det var alla shopkins jag fick. De är verkligen jättesöta. Alltså, ja, 8 stycken shopkins som jag fick på min födelsedag. Eller ja, min, alltså Mejas födelsedag. Inte LPS Tuvas födelsedag. Hon fyller år i december. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Och vi får se om jag fortsätter att öppna fler shopkins-presenter. Eller när någon annan Lottedocka förlorar så kanske hon får shopkins-presenter. Om ni vill se det så får ni tumma upp den här videon. Och glöm inte att prenumerera på kanalen så syns vi nästa video. Hejdå!